Skal vi fortsette? A der, så har vi 2x oppi til 2, så tar vi 5x er like med 0. Faktoriserer vi den, så har vi 2 multiplisert med x multiplisert med x, og det har vi 5x multiplisert med x. Så bryter vi ut x, det gjør en sam faktor, den og den, så har vi 2x kvar her, så tar vi 5, er like med 0. Så det første, x er like med 0. Jeg skriver x sub 1 der, og sen 2x minus 5 er like med 0. Så løser vi også den, og dermed 5 både led, så har vi 2x er like med 5. Dividerer med 2, dividerer med 2, så den her blir x er like med 5 gjennom 2, eller 0, ikke 0, 2,5 skulle jeg tenke. Skulle jeg skrive. Men det blir annat. Okej, nästa. Här är B. Så här är 4x är därmed. X uppe till 2 är lika med 0. Så den här är 4 multiplicerar med x. Här är det x multiplicerar med x. Så gemensam faktor är x fortfarande. Där är det 4 som är kvar där. Och sen x är lika med 0. Så det vårt första är x av 1 är lika med 0. Och den andra är 4, och därmed x är lika med 0. Så tar vi båda led med 4. Så x sub 2 är lika med negativ 4. Och det är med ekvation, det är jättelätt att se om man har rätt till. Till exempel i A där nu då, så är jag 2x uppe till 2, så tar jag 5x är lika med 0. Så ser jag om jag har x är 0, så har jag 2 gånger 0, minus 5 gånger 0, allting är 0. Om jag har 2,5 så har jag 2 multiplicerar med 5 halv, skriver jag på det sättet. Subtraherar med 5 multiplicerar med 5 halv, eller lika med 0. Så har jag 2 multiplicerar med 25 fjärdedelar, subtraherar med 25 halv. Så ser jag att den här är 2, så har jag 0 där. Så ser jag att det är 0. Man kan testa tillbaka. Och då, om man har gjort det, och så, om det är lika med 0, eller vänsterled och högerled är lika, då är det rätt svar ni har fått. Eller rätt rot, kanske, kan man säga det.